halv tio hade klämt allt. Ja. När ska han sova? Där kan du stå i natt. Va? Kliv inte på honom längre. Öppna någon dörr så jag får komma in. Nej, nej, det är där du kommer! Hundarna rent. Va? Ni rör han inte, hundarna. Kliv inte på honom. Nej, du ser det. Han ska inte dig. Nej. Nej, för Gracie låt det vara. Det ser du, nu ska han inte dig. Ja, gå ut härifrån bara. Nej, Gracie låt den vara.